och det kallas Techno Trash, det de spelar. Igår var det Stockholms premiär för bandet på Cirkus i Stockholm. Jag ser inte som lite som brutal, mer som energifylld. Helt energifylld. Fan, vi sitter inte hemma och känner oss brutala när vi gör det, alltså. Man kan inte göra musik för att tillfredsställa andra, utan det här handlar ju om, och det har det hela handlat om hela tiden för mig, att försöka göra musik som är, eller göra någonting som känns intressant för mig. Jag hamnade i ett sånt läge när jag tyckte det var fullkomligt ointressant att göra det jag egentligen borde tycka är jävligt kul. Och kände att nu måste jag göra någonting. Jag måste hitta någon helt ny infallsvinkel. Eller så får jag lägga av med musik. Sen flytten till Amsterdam var jag många olika, eller jag gjorde den av många olika anledningar, men bland annat för att komma ner till ett sätt mer europeiskt musikklimat, sådär, så kontinentalt. Idén med videon var försöka göra en bra video, helt enkelt. Ja, vi tappade helt kontrollen över den. Egentligen så, texten handlar väl om den tunna skiljelinjen mellan människa och djur. Eller snarare att människan är ett djur. Fortfarande är du något av en myt i svensk musikliv, och det verkar som att både kritiker och folk i allmänhet har väldigt stor respekt för dig. Tycker du att det är betungande? Det är betungande på något sätt, på ett sätt, för att jag blir inte riktigt, eller jag tror inte att PLP blir bedömt riktigt efter vad vi gör, känns det som ibland, utan det handlar helt mycket om min bakgrund hela tiden. Men det är också ofrånkomligt, det är inte mycket man kan göra, men på något sätt så är det ju, ja, nej, det är ofrånkomligt i Sverige och i Skandinavien. Mycket bra. Bästa de har gjort. Du har följt hans karriär efter att han lämnade Imperiet. Ja, eftersom han är en god vän till mig, så ja, det stämmer. När jag skulle göra den här intervjun, då fick jag höra av skivbolaget att om jag skulle säga någonting om Imperiet och Ebba Grön, så skulle du resa upp och gå. Varför är det så känsligt? Jag tror de tog i lite, men jag bara kände att jag satt och gjorde en jävla massa intervjuer för 2 veckor sedan, fan det var. Och 30% av frågorna handlar om ett band som slutade för 10 år sedan. Jag bara kände att, nej men hallå, nu. Och då sa jag bara, nej men nu orkar jag inte göra mer intervjuer, för att jag har liksom ingen, det känns fullkomligt ointressant, eftersom som jag på något sätt hela tiden försöker gå vidare. Så jag kan inte riktigt relatera till någonting som hände för 10 år sedan, för att jag har glömt bort det mesta, och det känns inte så där jätteintressant. Har du någon skräck för att bli folklig, hamna på svensktoppen och sådär? Ja. Fan, jag är gammal punkare, alltså. Det kan man inte, sånt kan man inte hålla på med då. Och gå ut med ryggraden i behåll. Jag har alltid sett mig på något sätt som undergrund.
Jag har bara haft svårt att bli igenkänd på gatorna och spelad i radion. Och jag har aldrig kunnat riktigt förlika mig med så här kändisskap, folklighet. Och jag förstår inte riktigt varför jag hamnade i den där fällan ett tag. Jag hade absolut ingen kontroll över vad jag sysslade med, tycker jag. Det här kan inte sälja liksom i sådana upplagor som jag har sålt förut i Sverige. Så vi blir inte förvånade att den inte ligger etta på några listor eller något sånt. Det är på något sätt smällar man får ta. You are a walking nightmare. And you deserve a pain. You are a psychopath. And you are insane. Rip my scene up and out your door. Rip my scene and it's all at war. Rip my scene up and out your door. You're a pig. You're a pig machine. Joakim Tåström, fortfarande under grund. Just det, smällar man får ta. Han gör i alla fall sin grej onekligen. Tåström. Klockan den är alldeles...